Och för att komma ut i vida världen via internet så behöver man en liten dosa som förvandlar datorns språk till signaler på telefon. Modem. Och modem heter det väl? Ja, just det, just det. Du kanske har internet själv? Ja. Jaha. Är det någon annan som har internet så räck upp en hand. Nu finns internet för alla. Ring 020 55 44 33 så får du veta mer om Telia internet.